Då ska vi se, han har lite Kent Seebeck också, så han kan bli lite bakrädd. Vi ska se om det går att prata med han, så gubben. Går det bra, Jeppsson? Ja, grattis. Ja, stort tack. Jag sa det, han såg lite smålåg ut i loppet och desto piggare efter. Ja, det var när jag drog ut hussarna, 300 kvar, det fick en väldig effekt och vi har bara fått i den ena här nu så det. Men han kändes bra hela vägen. Stig Sjögren, den här hästarna, riktigt i fin författning. Ja, absolut. Det är inte svårt att man får köra såna här. Stort grattis till det här och ta lite ord med Göran också. Ja,